Die Temporal. Oh, wey. Oh, wey. Oh. Impuls. Impuls. Ah! Jag fick han! Nej! Oh my god! Jag fick han med impulsgrenade. Hur roligt är inte det? Jag drar upp här och ser vad han hade. Aj, fy fan vad roligt. Här är 15 sekunder. Fanns inget annat eller? Ja, han hade säkert... Åh, oh, fan. Ja, det är du. Här är den. Du har du